Jaha, här är jag ute. Jag har flytt kontoret lite grann på lunchen. Kolla va. Ganska så fint här. Stockholm. Igår är mors dag. Och då tänker ni så här, gud vad mysigt du hade det på mors dag, Kitty Persson, som är en sån fin person. Du låg säkert och latade hela dagen och blev ompysslad. Och såg ni det lövet förresten eller vad det var? Och du behöver inte lyfta ett finger. Det stämmer inte och det kommer ni alldeles strax att få erfara. Vi hoppar rakt in i klippet som utspelar sig hemma hos oss igår mors dag. Hej, det är mors dag. Jag tänkte visa runt lite hemma i vårt hem så ni får veta hur det egentligen ser ut i ett småbarnshem. Ja, vi kan väl börja med badrummet. Här har vi ju olika då barnkioskartiklar. Vi har också smink, saker som har ramlat ner, tvätthög och en krambjörn. iPad. Fantastisk ny barntidning, den tycker jag ni ska köpa. Sandaler. En cykelvagn som är ouppackad. Ja, ganska mycket skor och kläder, hjälmar. Vi fortsätter. En frostklänning, vi hittade på Loppis för 40 kronor. Tvättad tvätt har vi här. Här är barnrum. Tja, vad kan jag säga, men så här ser det ut, förstår ni? En dammsugare, alltså har det funnits någon typ av vilja vid något tillfälle. Vi fortsätter här förbi den tvättade tvätten. Dockskåp som ska skickas iväg, saker som ska sorteras, saker som väntar på ett regnbågskalas i sommar. Ja, ett sovrum där fortfarande är fördraget. Vi kan väl ta en tripp, varför inte? Här har du två barn också. Hej! Varför är inte de här sofforna sålda nu då? Här står ju en och en till soffa. Varför är de kvar? För att det tar så länge tid. Ja, tycker ni att det är städat här hemma? Men brukar du hjälpa till att städa någonting där? Ja. Okej, där hade vi en stor lögn. Här är kök. Vi har ätit morsdags frukost ute på balkongen. Men alltså, ärligt talat. Jag säger ingenting riktigt. Det här är väl odlingar. Och ganska mycket annat. Ja, så här är det. Och vi skulle ju kunna tänka oss en storstädning. Men allting är liksom lite grann pausat. På grund av... Ska vi se vad vi hittar här. Vad är det vi hittar i soffan? Sjuk person. Vad har hänt med den här sjuka personen då? Vad hände? Igår var vi ute i parken hela dagen. Vad är det? Ja, det är i gommen. Vad är det för något då? Bröd. Hur länge har hon haft den där då? Ja, där kan det ha suttit hur länge som helst. Jag får se, den är så gomformad, lite som en så här, en viss typ av tandställning. Jag tar det. Men, nej. Hur länge har hon haft den i gommen? Det var länge sedan du åt bröd. Febernatt. Jag är helt tjock i huvudet, jag har huvudvärk, jag är ett slut i kroppen, alltså hela, jag fattar inte var det här kommer från. Kanske från pollen, Du är ju en allergiker och en astmatiker. Ja, det känns, jag låg och tänkte på det alldeles nyss, det känns lite som att man har den absolut värsta bakfyllan som man kunde ha för när man var ute och... Är det så det känns? Precis så känns det. Förstår du varför du inte dricker längre då? Ja, jag förstår det. Har du testat allergimediciner, Nasonex? Jag har testat Nasonex. Jag har testat Aeromax. Kommer Lassi nu? Ja. Loratadin. Jag har sköljt näsan, jag har tagit Neseril. Till och med sköljt näsan? Hur många gånger som helst. Hur ser det nu? Ja, jag ser ingenting härifrån. Men det är, filmar min näsa. Varför står den här framme nu då? Det är kväll och det är mors dag. Du har väl inte städat idag, Kitty? Du är ju en mor och ska ta väldigt lugnt. Jo då, jag har städat. Jag har städat något så inåta. Jag har organiserat till och med en liten blöjburk, eller vad heter det? Diskat. De här sakerna har jag till och med diskat. Jag har tvättat alla golv. Här är ju hallen, knappt så vi känner igen den. Kolla, här hänger alla jackor, va? Frutsch på rader.
Köket är inte riktigt klart, men det är tvättade golv. Det är liksom ganska så mycket mer uppstyrt än alldeles nyss. Vi kommer in i vardagsrummet. Kolla här. Här sitter ju någon och gosar och myser till dig. Det är nämligen jag ensam sitter och firar mors dag lite själv. För att då den här som skulle ha firat mig är däckad. Han har varit däckad hela dagen. Går vidare på de nytvättade golven. Kolla. Barnrummet kanske inte heller helt top notch. Men för er som såg det så ut i morse så förstår ni ju ändå att här har lagts ner en och annan timme. Så det har jag gjort när ni andra har suttit och sippat på olika lyxdrycker och blivit firade av familjen. Då kan jag väl avsluta med att visa en bild på min fina, fina mamma. Hon heter Ing-Marie, kallas för Mimmi. Här var hon bara en tonåring. Det är hon inte nu. Nu är hon, vad är hon, 65 plus. Grattis mamma. Jag hoppas inte du har städat hela ert hus idag och tvättat golv. Det tror jag inte hon har gjort. Jag tror pappa har firat. Puss, puss. Jag tycker inte bara synd om mig själv. Jag har ju en väldigt fin familj. Ska jag smyga in och se fram. Här blev sur. Okej, men de var där i alla fall. Godnatt. Ja, vad tyckte ni om det? Uppe och städade och städade och städade hela mors dag. Jag hoppas att Per tittar på det här klippet och tänker, får jag göra en liten favorit i repris någon annan veckodag? Ja, det får du Per. Du får jättegärna göra det. Du kan låtsas att det är mors dag vilken dag som helst. Vad var det jag skulle säga? Jo, vi hade tänkt att vi skulle svara på frågor den här veckan. Men det gjorde vi inte då, eftersom att Per låg helt däckad och han ligger fortfarande däckad. Han säger att det är allergi. Jag funderar på, kan det vara allergi och något annat kanske? Så vi kommer inte svara på någon fråga, men däremot så vill vi gärna säga att skicka fler frågor här nere.